Var är vi nu? Tjena! Jag är nere i Skåne. Vi är i Kåseberga. Snart. Med Ale Stena heter det då. Mm. Vi ska se om vi får en plats på ställplatsen. Sen ska vi bege oss ut och titta på de här stenarna då. Fast först ska vi äta lite. Vi ska ha lite käk, ja. Och då blir det Nillas kök. Ja. Så glöm inte att titta vidare. Hoppa inte av ännu, nu kommer introt. Men det är inte många sekunder. Sen kommer mer i videon. Så här ser det ut. Ja, fotbollsplan. Nej, inte som, inte, så här brukar vi inte gilla stå. Nej, men vi vill komma hit. Mm, så en, då får man stå här helt enkelt. Ja, det är liksom en fotbollsplan upprutat med platser. Men det funkar ju för en natt, max, för min del. Du får bestämma imorgon. Ja, här blir vi inte kvar till imorgon i alla fall. Jo. Jag blir kvar till imorgon, men inte imorgon. Vill till att säga rätt. Så får man på fingrarna. Japp, så här ser det ut. Parkerat och klart. Så blir det lunch. Kom här, killen. Ha, en gräsplats är ju fint. Är detta så du tv-kockar nu inför Nillas kök? Jag måste ju förbereda lite, för det är så drygt att titta på. Så nu förbereder jag ju att hacka färdigt detta då. Men du skulle inte filma nu då, för det är inte Nillas kök. Det har inte börjat än, detta var i kulisserna. Bakom kulisserna för Nillas kök. Precis. Mm. Hej och välkomna till Nillas kök. Jag tycker det är jättejobbigt när du sitter här ute och lyssnar på vad jag säger. Ja. I alla fall, nu börjar vi med lite komma fram vin, för vi har precis kommit fram till Kåseberga. Och hungriga som vi är då, så tänkte jag vi skulle ha en klubbsandwich idag. Då kan man, har jag börjat med att rosta brödet här inne. Så vänder man på dem lite då och då bara, tills man känner att nu är de färdiga. Oj, kanske det är lite så. De är snart färdiga. Sen har jag ju självklart förberett, som alla matkockar gör, lite sallad. Här har vi en sovidad kyckling som jag gjorde för någon vecka sedan. Och sen i morse hade vi lite ägg och baconfrukost. Så stekte jag dem med tanke på att vi skulle ha detta när vi kom fram. Så jag gjorde lite extra. Det är fint. Nu tror jag att vi nöjer oss här inne. Jag har ugnen på max här nu då med mina små goa toasts här. Jag låter dem innersta ligga kvar lite till. Ett styck bröd. Sen lite sallad. Sen kan man lägga på lite kyckling. Och sen tar vi lite bacon. Sen tar vi lite gurka på det där. Och lite ost. Nu ska man ju egentligen ha parmesanost. Men jag kör stark prästost istället. Det funkar det med. Sen. Eriks såser. Färdig caesarsalladsås. Suveränt god. Spidigt och enkelt som det ska vara. Så häller vi lite på här. Sen tar vi nästa brödskiva. Och så är den färdig. Hur sitter du? Hej. Varsågod för maten. Åh, har du kommit ut med maten? Är ni färdig? Ja, lysande ju. Jag kan sluta. Jag hade rödlöken, fast du skulle inte ha någon rödlök. Nej, jag hoppar gärna över det. Det var så jag tänkte. Ja. Man ska ha rödlök med.
Men hur så? Hur så var det klart. Du kan vi... få en sån. Ja, tack. Tackar vi kocken. Vi tackar Nillas kök för Nillas mat. Och nu tar Nilla och äter. Ja, ger hon sin mat. Och äter sallad. Då ska vi göra ett inlägg också med Mickes kök. Mm. Det kommer kanske. När du gör flaskpannkaka. Det blir när jag diskar. Du kan få vara sån här gästkock. Det blir när jag diskar. Mm. Det händer ju aldrig. Vi ses om en liten stund här. Fått lite lunch utan Nilla här och behöver röra på oss. Så vi tar och går upp till Ale stenar. En grusväg, vad kan det vara, någon kilometer att gå? Varför ligger alla sevärdheter högt upp? Varför ligger alla sevärdheter högt upp? Ja. Ja, det var en liten backe att gå, men nu är det inte farligt. Det är ju så jäkla grymt. Så är det sån sluttning ifrån sluttning ner mot vattnet här. Jag vet inte om du går se videon, men fakt. Ni ska se, om vi har tur så kanske vi kan skicka upp drönaren här borta, men det känns inte så bra när de är och åker sådana här fallskärmaktigt, hanggliding eller vad det heter. Nej, jag trasslar in sig i dens... Det är inte så bra, nej. Nej. Det är lite konstigt att en ring med stenar så här drar så mycket folk. Ja, vad sa men, du då? Jag sa, ja, det var konstigt. Men... det sa du inte, sa något annat. Nej. Lite häftigt faktiskt. Det har ju någonting med solen att göra i alla fall. Vi är på upptäcksfärd i Kåseberga hamn. Det var utmärkt i appen att man kunde gå här ju. I All Trails. Så vi går här ut efter havet nedanför stenarna, Ale stenar. Vi kan ju se om vi kommer någonstans. Vi kanske inte en ställplats som faller oss i smaken. Alltså, det är ju hit man vill. Ja. Då vill man ha någonstans att stå. För Monbitti ska vi ju gå upp klockan 6:30. Nu ska vi upp 6:30 och gå upp och titta på stenarna innan allt folket kommer. Ja, så är det lite drönare där. Tänkte vi. Mm. Sen är det en magisk plats. Så i den ringen så ska man gå bakhitta. Så får vi se vad som händer. Det är sant. Ja. Vi får testa se vad som händer. Mm. Vi kommer tillbaka... Imorgon bitti klockan 7. Hör ni ingenting mer utav oss så har vi försvunnit. Då har vi gått barfota i ringen och bara... Ja, då kanske vi har transformerats till en annan tidsepok. Eller vad ska man säga? Jag vet. En annan tid och plats. Ja. Stenen bakfota. Okej, det är då man förflyttar sig till ett annat århundrade eller någonting. Nej, det. Ska du stå där barfota nu? Okej. Så om jag gör så här då, så kommer du försvinna. Nej. Nej, tredje gången. Så, då är hon nog nere vid husbilen nu och diskar skulle jag tro. Ja, men är du här? Jag har inga nycklar, jag har suttit här jättelänge. Så du blir teleporterad hit? Men visst, det var något konstigt med det där. Ales stenar. Ales stenar. Godnatt, nu ska vi gå lägga oss. Nej. Nu ska vi sitta ute här och ta en liten drink. Sen går vi. Sen går vi. Ses imorgon.
God morgon. Vi gick upp fort idag. Klockan är 5:05. En söndag morgon. Ja. Och vi är dessutom lediga imorgon, för imorgon är det nationaldagen, så att vi hade kunnat ligga och sova länge idag. Vad blir det? Nu ska vi springa upp till de här stenarna och trolla bort oss igen. Se vad som händer där, man går bara fota på den där stenen. Ja. Hej. Hej. Vad gör du? Jag gör lite mat. Det var varmt. Riktigt varmt. Du är trött. Du dissar mig. Hallå. Jag vill inte vara med. Jag vill inte vara med på film. Ha? Nej. Tack så. Det här blev väl fint. Inte? Det är Nillas utekök idag. Väldigt avancerad. Ja. Jag ser ut med kit idag. Mm. Han har kit på solen. Kul att solen på panelerna bara. Nu är inget av de här för att höra en elkabel inkopplad. Vad tror, är det därför du är så? Det är jättetråkigt. Är det därför du är så? Vi kan inte koppla ur den. Ja. Betala för elen och skita i det. Ja. Nej, vi skulle kunna bort. Men det kan man inte. Man. Nej. Ja. Liten mysig camping. Vad var den hette nu? Nej, det kommer jag inte ihåg. Det var ska ta, jag ska ta reda på det. Mm. I alla fall i Snogeholms skogarna. Bokerastens husvagnscamping. Så hette den. Så eftersom vi åker husvagn så tog vi in här. Det var en lite mysig camping. Mitt i skogen. Vägen är rätt nära i sig. Men. Så här heter campingen då. Bokerasten. Eller som Gunilla säger. Bokerasten. Det kan det vara. Det kan det visst vara. Ja, jag kanske, jag kanske har betoningsfel, eller så har du betoningsfel. Här är mitt kontor. Här sitter man och jobbar med en härlig utsikt. Jobbar, men man gör en video. Eller två. Eller tre. Det är knappt hur många vi håller på med just nu. Men ja. Funkar ju. Faktiskt. Och bingo, han har det stressigt. Vad gör du nu? Ja. Det här jag gör alltid. Vad sa du? Men just nu ska ni som tittar få se att det är faktiskt så att jag står här och diskar. Blir det rent då? Nej. Jo, det är rent så det räcker i alla fall. Ja, det ser man på handduken sen. Ja, men man kan torka det rent också. Nej, men alltså det är så här att här står ju jag. Jag brukar ju filma. Så att nu fick jag ju tjata på henne att hon skulle, du filmar rätt upp i luften. Nej, då, kommer du ser du disken med? Jag ser att du är med. Ja, men de fattar väl att du diskar. Så här gör man då. Ja, vill du vara med eller ska diska hon med? Så här är det. Jag brukar ju filma. Och när jag filmar så kan man ju inte diska också. Du, den får du ha mycket gäst till. Den, för den är fet som synden. Ja, varför gör du inte det här själv? Jag ska gå och sätta upp tältet.
Ja, men du, vi ska inte ta och vänta lite till jag är färdig. För att... Nu ska jag gå det. Hej då. Jag behöver hjälp. Ja. Jag kanske behöver hjälp. Nej, det behöver jag inte. Jag kan själv. Kolla. Viktigare så du fet. Tror jag. Jag kunde själv. Fick du? Ja, jäklar vad duktig du var. Ja. Och så vet vi det här att det kommer lite frågor på det här för tältor, va? Och det är alltså ett Bardani Quick Lodge nummer 5. Köpt från Outdoor XL. Och den här videon är inte sponsrad. Nej, tyvärr. Men om ni känner någon som jobbar på Outdoor XL så ber de höra av sig. För det går nog att sälja sådana här tält. De är grymma när det är lite svalt på kvällarna och myggen kommer. Och sen är det gott för Bingo. Han kan gå löst där inne. Stannar du där inne, Bingo? Stannar du där? Vi ska ta in vatten och så till dig. Så kan man köpa till väggar till det här tältet om man vill. Så man sätter sig så får man lite insynsskydd och lite lä. Plus om det skulle regna så... Regnar det så rinner vattnet ovanpå här. Man sätter det på det här viset. Smidigt! Det här händer ju inte ofta. Vi spelar spel. Nej. Nej. Jag får både diska och spela spel idag. Ja. Det var en höjdare då. Jag kan fråga igen, för du blev sådär excited när jag sa, ska vi spela spel? Vad sa du då? Ja. Detta är jätteroligt. Sequence. Ja. Ja. Visst är det roligt? Ja. Ja. Ja, men det är alltså jag och spel. Jag kan spela en gång. Ja, vi kan spela 3 gånger. 3? Den som vinner, sen så vinner du en gång, sen vinner jag en gång, sen så måste vi ha en utslagsfråga. Jag vinner alla gångerna. Här är en som är trött, du. Oj. Bingo. Ja, det räckte då. Förlåt. Är du redo? Ja, snabbt. Då tackar vi för oss. Vi lämnar Bokerastens husvagnscamping för denna gången. Bokerasten kan du också heta. Om man har vet hur man ska. Så vi rullar vidare och hoppas på att vi ser er nästa gång. Jag hoppas på att ni tittar på oss nästa gång. Hej då!